riktigt. Powerit. Nej, men det är sista kvällen, vad det skulle säga. Ja. Stackars oss. Ja. Nej. De här har vi druckit upp. På några sekunder. Vi kommer sakna franskan. Jättemycket. Pipp i öronen. Kommer vi sakna. Det blir jobbigt. Ja, det var så. Jag hade inte fattat vad det betyder. Jag bara, vad menar du nu? Ja. Torr för öronen. Den här kommer upp på Youtube. Du får inte prata så här. Du kan ju inte. Det får jag väl? Nej. Varför inte? Men vi pratar ju så här. Vad sa du? Vad sa du?